Ja, innan Simon Hedlund får in och fixar vätskebalansen så vill vi höra lite. Hur är det att spela där ute, Simon, i den här värmen? Det är riktigt varmt faktiskt. Det är kvavt, även om inte solen är framme så mycket, men det är varmt. Simon, det var ett hyggligt läge här för en kort stund sedan. Kan vi skylla det på värmen? Nej, det kan vi inte göra. Vad är det som händer? Jag är så säker på att jag ska göra mål så missar jag istället. Så det är sånt som händer och tyvärr så händer det mig idag. Vad säger du annars om er prestation här i första? Ni får med det där sena ledningsmålet här. Jo, men det är ju okej, tycker jag. Vi spelar som vi ska, tycker jag. Det är varmt och vi vill inte trötta ut oss för mycket heller. Och vi har ju fortfarande en halvlek kvar, så jag tycker det har varit en helt okej första halvlek. Du vill till att ta 3 poäng nu, annars så kommer du fundera över den här möjligheten, va? Ja, det var tur att Marcus gjorde mål i slutet. Ja, jag förstår det. In och drick mycket. Simon, tack för att du tog dig tid. Tack. Ja, visst är det väl på det där viset. Ibland så är spelarna för säkra helt enkelt. Och det var så han förklarade just den missen.